vet ju läxan för nästa. God morgon och välkommen till vår högmässa idag. Idag är den andra söndagen i påsktiden. Och tack Hasse för att du kommer upp. Hasse ska predika för oss idag. Allt som behövs för mässan är en agenda och sandbok. Sandbokarna är där nästan till agenda. If you would like English resources, we have copies of Hasse's sermon in English, as well as some of the prayers and the agenda for the service today. Så vi tar en stund med lite tidsbön och efter vi ska ha klockringningen och efter det står vi upp för sjunger vår inledningssalm som kan hittas i psalmboken 198. Vi står upp för att sjunga psalm 198, likt vårdagssol imorgon glöd. This is hymn number 198. Jesus from the
Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Nu är vi tillsammans och du, Gud, är här. Du är nära som luften vi andas. Du ser och hjälper. Du tröstar och förstår. Låt oss bekänna tillsammans. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Gud, hör nu varje hjärtats tysta bekännelse. Jesu Guds sons blod renar oss från all synd. Detta litar jag på och vi tar emot förlåtelsen för Jesu Kristi skull. I kraft av Guds ord och löfte och för Jesu Kristi skull är det fast och visst att Gud av nåd förlåter dig alla synder. På Jesu Kristi uppdrag ser jag dig, dina synder är förlåtna i Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Och vi ber tillsammans tackbönen. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Varsågod och sitt. Och nu ska vi sjunga tillsammans Kyrie, eller Kristi rop, som kan hittas i psalmboken 695:4. So that is 695, number 4. Vår lovsång är psalm 21. The Gloria today is psalm 22 in your red psalm book. Ära åt Gud i höjden och frid på jorden bland människor som han älskar. Måne och sol, vatten thank you.
vara med er. Med dig vår. Låt oss be. Herre vår Gud, hjälp oss som nu har firat påsk att bevara korsets och ståndelsens evangelium i våra hjärtan och vittna om det med våra liv. Genom Jesus Kristus, vår frälsare. Amen. Och nu hör vi två läsningar från Bibeln. Vi lyssnar på dagens heliga, dagens gammaltestamentliga läsning som hämtar från Jesaja kapitel 43, vers 10-13. Ni är mina vittnen, säger Herren, min tjänare, den som jag har utvalt, för att ni ska få insikt och tro mig. Förstå att jag är Gud. Ingen Gud har blivit till före mig, ingen ska komma efter mig. Jag är Herren. Ingen annan än jag kan ge räddning. Det var jag som förutsade och förkunnade. Ingen främmande Gud ibland er. Ni är mina vittnen, säger Herren. Jag är Gud, också i framtiden är jag densamma. Ingen kan rycka något ur min hand. Det jag gör kan ingen göra om inget. Gud, vi tackar dig. Text. Första Korintherbrevet 15:1-11. Jag vill påminna er om evangeliet som jag förkunnade, som ni också tog emot, på vars grund ni står och genom vilket ni blir räddad. Jag vill påminna er om orden i fin förkunnelse. Den håller ni väl fast vid annars som var det bortkastat att ni kom till tro. Bland det första jag förde vidare till er var detta som jag själv hade tagit emot, att Kristus dog för våra synder i enlighet med skrifterna, att han blev begravad, att han uppstod på tredje dagen i enlighet med skrifterna och att han visade sig för Kefas och sedan för de tolv. Därefter visade han sig för mer än 500 bröder vid ett och samma tillfälle. De flesta är ännu i livet, men några har avlidit. Därefter visade han sig för Jakob och sedan för alla apostlarna. Allra sist visade han sig också för mig, detta ofullgånga foster. Jag är ju den allra minsta av apostlarna, inte värdig att kallas apostel, eftersom jag har förföljt Guds församling. Men genom Guds nåd är jag vad jag är, och hans nåd mot mig har inte varit förspilld. Jag har arbetat mer än någon av dem, fast inte jag själv, utan Guds nåd som har varit med mig. Jag är dem, så är det vi förkunnat, och så är det ni har lärt er att tro. Så lyder Herrens ord. Gud, och vi står upp för glad vår sång. Vi sjunger att Kristus lever, som 152, that's 153. Thank you.
Öppna era hjärtan och hör dagens heliga evangelium. Dagens evangelietext är hämtad från Johannes evangelium, kapitel 21, vers 1-14. Sedan visade sig Jesus igen för lärjungarna vid Tiberias sjön. Det gick till så. Simon, Petrus och Thomas som kallades tvillingen, Natanael från Kana i Galileen, Zebedaios söner, två andra lärjungar var tillsammans. Simon Petrus sa det till dem, jag ger mig ut och fiskar. De sa det, vi följer med dig. Och de gick ut och steg i båten, men den natten så fick de ingenting. När morgonen kom så stod Jesus på stranden, men lärjungarna förstod inte att det var han. Och Jesus frågade, mina barn, har ni ingen fisk? De svarade, nej. Och han sa det, kasta ut nätet på högra sidan om båten, så får ni. Och de kastade ut nätet och orkade inte dra in det för all fisken. Den lärjunge som Jesus älskade sa det då till Petrus, det är Herren. Och när Simon Petrus hörde det, att det var Herren, så knöt han om sig ytterplagget för att han var inte klädd. Och han hoppade i vattnet. De andra lärjungarna kom efter i båten med fångsten på släp. Det hade inte så långt till land, bara ett hundratal meter. Då steg de i land och fick se en glödhög och en fisk som låg på ett bröd. Jesus sa det till dem, hämta några av fiskarna som ni fick. Och Simon Petrus gick upp på stranden och drog in nätet som var fullt av stora fiskar. 153 stycken, och fast det var så många så gick nätet inte sönder. Jesus sa det till lärjungarna, kom och ät. Ingen av dem som vågade fråga honom vem han var. De förstod att det var Herren. Jesus gick fram och tog brödet, gav dem och likaså fisken. Detta var tredje gången som Jesus visade det för sina lärjungar sedan han hade uppstått från de döda. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad var det nu, Kristus. Hello! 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 Härligt att ni är här idag! Och vi har några konfirmander här också, det är fantastiskt. Jag har ju bara sett er på Zoom. Det är lite annat så här. Det är skönt att få träffas i verkligheten. Och så tror jag också att lärjungarna, när de hade släppt sin rädsla, när rädslan försvann, så var de jätteglada att de fick se Jesus igen. Att det var på riktigt. Det är inte riktigt den naturliga ordningen att vi ska dö och väckas upp från de döda. Om man ser på allting så är perfekt och vad Gud har skapat, himmel och jord och träd och allting liksom har sin ordning. Och den naturliga ordningen är ju att vi ska dö. Jesus hade ju berättat det här innan för lärjungarna vad som skulle hända. Men de hade inte förstått någonting. Även fast han hade talat om det flera gånger, vid flera tillfällen vad som skulle ske. Och det roliga är, eller det roliga, det märkliga är ju att även när han uppstår från de döda och några kommer att berätta det för att de har sett honom, så vill de ändå inte tro på dem som vittnar om det. För Gud är ingenting omöjligt. Om Gud har skapat allting så här perfekt som han har gjort med himmel och jord och natur, så att väcka upp Jesus från de döda, det är bara peanuts egentligen. Det är ju ingenting. Det är ju den tron vi har. Men det är ett syfte varför Jesus dör på korset. Det är för att all förbannelse, all synd, allting mänskligt lidande, allting tar han på sig på korset. För att vi ska kunna gå fria. Det är det som är evangeliet. För att vi ska bli friköpta genom det han gör på korset. Och inte nog med det att han bara dör, utan han också går ner till dödsriket, tar nycklarna från döden och uppstår igen. Det vill säga att döden har inte längre någon makt över oss. När vi tror på det här, att Jesus har dött för oss och att han har uppstått på tredje dagen, och när vi går ut och berättar det, då blir vi hans vittnen. Den första då som får möta Jesus i när han uppstått, det är Maria från Magdala. Det är en kvinna. Ni vet att det är så här, kära vänner, att de enda som är egentligen kvar vid Jesus när han dör, ända in till slutet, det är kvinnorna. Männen, killarna, de sticker som avlöningar så fort det börjar hända till. Pju, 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 så är de borta. Jag vet inte om det är typiskt manligt att vi drar när det hettar till. Vi kanske är kaxiga i början, som Petrus, hans lärjunge är väldigt kaxig där. Jag kommer aldrig lämna dig, jag kommer aldrig, bla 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 bla. Men han förnekar honom tre gånger. Men Jesus säger ju sen här, Johannes evangeliet, om man läser vidare så säger han, frågar han Petrus tre gånger, älskar du mig?
Och Jesus och Petrus svarar 3 gånger, ja, jag älskar dig. Lika många gånger som han har förnekat Jesus, lika många gånger frågar Jesus om han älskar honom. Vi som människor, vi brister och vi tappar faktiskt farten i livet och vi gör bort oss och vi gör fel mot oss själva och mot varandra. Och vi gör även fel och vi kanske missbrukar Gud och vi gör allt möjligt. Men det finns förlåtelse att få. Det finns upprättelse. Och det är det Jesus visar på. Han är den yttersta kärleken. Yttersta beviset på kärleken. För han ger sitt liv. Han tar allting på sig i denna stunden. Vittnen då. Ordet vittne. Det är ett grekiskt ord. Martyrion. Det betyder att berätta om något som har hänt. Så ordet martyr är egentligen att berätta. Att berätta om det man har upplevt. Ingenting annat. Detta ord missbrukas, misstolkas och missanvänds. Och har gjort det sedan långt tillbaka. Men så att ni vet vad ordet martyr betyder. Vad är det som händer där? Jo, Maria från Magdala, hon kom ju tillbaks till lärjungarna, Petrus. Och det står i skriften, det står i Markus evangelium att de är halsstarriga. Det är ett gammalt svenskt ord. Vet ni vad det betyder? Jag skulle tro det. Är det någon som vet vad det betyder? Ja, de står emot. De vill inte lyssna. Nej, no way, liksom. Det är halsstarrig. Och så står det att de är väldigt rädda samtidigt. Så hon får ju inte nu höra den här stackars kvinnan och Maria från Magdala. Fast de borde ju ha trott på henne, för Jesus hade berättat för vad som skulle hända. Men på den tiden, att en kvinna skulle komma och tala om för man vad som hade hänt, det är väldigt politiskt okorrekt, kan jag säga. För att det står ju att kvinnan ska tiga i församlingen. Mannen var ju huvudet och ni vet allt det där som står om den tiden. Så att en kvinna, bara att det står skrivet i det här evangeliet att det är en kvinna som först går och berättar. Bara det kan man förlora huvudet för. Bara skriva en sån sak och dela ut en sån skrift och berätta för människor. Men man gör det för att det är det som händer. Jesus, han vet vad han gör. För att det här ska bära genom alla tider så behövs det någonting med krut i. Och då väljer Maria från Magdala att skickas ut med det här budskapet. Hur är det idag om vi kommer att berätta för människor att vi tror på Jesus, att han dog för oss, att han uppstod? Möter inte vi samma reaktioner som lärjungarna gjorde redan då? Att vi möter människor som är halsstarriga. Vi möter människor, vi kan möta sånt motstånd när vi säger så här, att folk tror att vi är tokiga, vi knäpper huvudet. Det finns till och med de som blir dödade för att de går ut och berättar det här. Det är så otroligt kontroversiellt från dag ett att komma och berätta om det här. Det finns vittnesbörd över hela jorden. Det som händer med lärjungarna sen är att Jesus, han uppenbaras och visar sig. Och de tror att han är ett spöke. Speciellt Thomas då, som är tvillingen kallas han för, eller tvivlaren i vissa evangelium. Han får inte ens känna på Jesus sår att det är faktiskt hans kropp som har uppstått. Och ni vet att Thomas, han var den som tvivlade. Men han är den som också gick längst sen och startade församlingen ända ner i södra Indien. Så han var ett riktigt vittne. Han gick och han gick och han gick. Så när portugiserna kom dit på 1400-talet, man lyckades segla runt och upp till Indien för att man skulle öppna handelsvägar. Och kom dit och skulle man göra alla kristna. Då var de redan kristna där. Så kan det gå. När man tror att här kommer vi med någonting nytt och vi har någonting som vi vill presentera för er. Plus att vi vill ta era grejer också. Då var de redan liksom top notch där, tack vare att Thomas hade gått så långt. Det står också att de här vittnena utsätts för faror och de dödas och de allt möjligt på sin vandring. Hur är det med Jesus då? Jo, han uppenbarar sig och de känner inte igen honom. Det kan vara så idag också. Människor över hela vår jord får möten med Gud, men de känner inte igen honom. För att våra sinnen är stängda. Precis som de här två, det var två stycken som gick med Jesus till och med. Från Jerusalem ut på Emmaus. Och han gick med dem. Och de förstod inte att det var han. Fast de hade gått med honom. De kände inte igen hans uppenbarelse. De kände inte igen honom. Inte förrän han började berätta om det som står skrivet om honom i Gamla Testamentet.
i det som vi kallar för Tanakh idag. Torah, Nehivim och Ketuvim. Det har varit lite hebreiska här också. Det kan ni bära med er hem, konfirmander. Då kan ni briljera skolan. Ja, Torah, ni vet, det är liksom lagen. Nehivim, det är profeterna. Och Ketuvim, det är de här fantastiska, poetiska skrifterna. Så kan ni briljera. Då börjar folk lyssna om man har lite kunskap också. Så kan det vara. Då kan man få en liten plattform att berätta för andra. Sen slår ni till med att Jesus uppstod på tredje dagen. Då blir folk lite chockade, så här som lärjungarna. Det är kontroversiellt att berätta om det här. Men det bär kraft. Och Jesus uppenbaras över hela jorden. Även fast människor inte känner igen honom. Jag jobbade som fängelsepräst. Och jag har också jobbat med människor i alla möjliga situationer som präst. Hemlösa och alla möjliga samhällsklasser. Och när de får uppenbarat för sig att de får se Jesus, antingen i en dröm eller genom att de får höra de här orden i Gamla testamentet, någon berättar för dem, precis som Jesus berättar för lärjungarna, och när vi bryter brödet här som Jesus gör också, då pang, förstår de, okej, men det här är ju Messias. Och det här vittnesbördet kommer igen över hela vår värld. Än idag så vittnar människorna här att de har fått möta denne Jesus som uppstod från döden. Jag har massvis med vittnesbörd om detta. Och det som många har gemensamt är att de inte har känt igen när Gud har varit knackat på deras vandring, på deras livsfråga. Jag ska berätta ett vittnesbörd. Jag har en kollega i Stockholm. Hon är präst. Hon är från Iran från början. Och hon flydde under revolutionen. Tog sin lilla dotter, bar henne i en väska över bergen, över gränsen till Turkiet. Hon fick fly. Hon hade med sig sin man då också. Då var hon en man. Och bebisen dör. I alla fall det var hon tror. Men hon tänker, jag tar med mig min dotter här i den här väskan. Hon trunker. Hon kommer till den turkiska gränsen. På natten när de ska lägga sig och sova så får hon som en ingivelse att hon får höra som en röst när hon håller på att somna. Det är ingen fara, det kommer att gå bra. Nu är vi inne på de här övernaturliga sakerna, precis det som händer i evangeliet. Och på morgonen när de ska gå över gränsen där, då kommer en soldat och ska hugga bajonetten i väskan för att kolla vad hon har där. Och hon skriker ju rätt ut. Även fast hon vet att hennes dotter, hon ska bli grav, hon vill inte att det blir något mer hemskt. Då hör hon ett barnskrik från väskan. Hennes dotter lever. Hon lever än idag, hon är över 30 år. Och det här gör ju att hon börjar söka som tusan. Hon förstår inte vem det är, så här. Men senare så kommer hon till tro och börjar drömma drömmar om Jesus. Sen hon kommer till en kyrka, hon bor i Danmark då. Så kommer hon in i kyrkan. Hennes vittnesbörd finns att läsa och det finns också på YouTube. Hur hon liksom börjar förstå när hon får höra skrifterna från Gamla Testamentet vem det är som har hjälpt henne. Och där kommer hon till tro. Hon är präst i Svenska kyrkan idag. Och sådana här mirakel och tecken och under visar sig över vår jord hela tiden. Men tror ni att människor tror oss när de får höra det? Nej. Många gör inte det. Utan många reagerar som lärjungar och säger att det där tror vi inte på. Och det är det som också är motståndet till att vara ett vittne. Att människor tror oss inte. Fast det gör ingenting. För Jesus, han har sagt, han säger i sin text här. Gå ut och berätta om det här. Och jag är med er. Alla dagar inte tidens ände. Så Gud är med oss. Det vill säga att Jesus säger också i Johannes evangeliet. När jag far upp till fadern efter jag har uppstått från de döda. Så ska jag sända er en hjälpare, den heliga ande. Och den heliga ande är ju Guds ande som finns över hela jorden. Som vittnar om Gud hela tiden. När vi börjar söka honom och öppna våra hjärtan. Börjar söka den här med tron. Då kommer den heliga ande att hjälpa oss. Och den heliga andes uppgift är att vittna om vad Jesus sa. Om vad Jesus gjorde. Och vad som hände. Så när vi börjar få det här uppenbarat. Då är det den heliga ande som börjar massera våra hjärtan. Och då kan vi faktiskt göra som Maria. Magdalena. Vi kan öppna och ta emot. Låta Gud öppna våra ögon och se det fantastiska med att Gud älskar oss. Och han kommer inte att överge oss. Någon av oss. Låt oss bekänna våra tro. Vi är längst bak här.
så har vi trosbekännelsen. Och vi reser oss upp och så läser vi den tillsammans. På det sista bladet, på pärmbladet, så står det där. Och det är en sammanfattning av våran kristna tro. Vi tror på Gud Fader, allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nedestigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Jag vill bara säga en sak till. Varsågod, sätt er. Jag ska inte bli långrandig, men gå in och lyssna på helgmålsbönen med Jocke Skröder idag, när han vittnar om hur han kommer till tro och han får sin kallelse till präst. Det är väldigt spännande. Så om Gud börjar knacka på hos er här idag, gå in och lyssna på honom. Öppna rätan. Sök det här. För Gud söker oss hela tiden. Amen. Vi ber för kyrkan, världen och alla som är i nöd. Barmhärtiga Gud, vi ber för din kyrka här och överallt. Ge oss liv och kraft att ordet och sakramenten. Gör ditt ord levande bland oss. Låt våra sammanhang få präglas av trygghet och öppenhet. Gör kyrkan till ett rum där alla får plats och där vi med likheter och olikheter kan mötas i bön, gemenskap och gemenskap. Gud, var med alla som är sjuka, särskilt med coronaviruset. Var med alla som är ensamma och rädda. Var nära alla som sörjer och saknar. Vi namnar andra människor högt eller i hjärtats tystnad. Välsigna människor och länder som ger vishet till alla som fått förtroende att leda och fatta beslut här i vårt samhälle, vår stad, vårt land och i världen. Ge oss mod och kraft att arbeta för fred och rättvisa. Ge oss det vi behöver för att leva och stärk vår vilja att dela med oss till den som har det svårt. Var med människor som förföljs eller plågas på grund av sin tro eller övertygelse. Låt oss få bli till välsignelse för andra. Omslut hela livet med din nåd och låt oss till sist få vara i din frid. Genom Jesus Kristus, din son, vår Herre. Amen. Vår samtus idag kommer från psalmboken psalm 709, Du är helig. So when we are ready for the Sanctus, that could be found in hymn number 709. Vi börjar med lovsägelsen. Upplyft era hjärtan till Gud. Vi upplyft er våra hjärtan. Låt oss tacka Gud, vår Herre. Allena Gud är vår
sannoliken du ensam är värd vårt lov, allsmäktiga Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Honom har du väckt från de döda och så fött oss på nytt till ett levande hopp. Det gamla är nu förgånget, den fallna skapelsen återlöst, och livet har trätt fram på nytt i honom. Därför strålar hela världen i uppståndelsens glädje, och därför hungrar vi din ära och förkunnar ditt lov utan ända. Vi sjunger Sanctus två gånger. Kärlekens djupaste hemlighet. Den natt då han blev förråd, tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sade: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er, gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sade: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för alla till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör detta till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Här och nu gör du genom din ande oss delaktiga i din kärleks hemlighet. Förvandla oss genom din andes kraft så att vi i våra förverkligar din kärlek och bereder väg för ditt rike ibland oss. Din är all ära och härlighet nu och i evighet. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lett oss. Fader vår som är i himmelen, helgat var ditt namn. Tillkomma ditt rike, ske din vilja, så som i himlen, så och på jorden. Och dagliga bröd i oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåter dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelsen, utan fräls oss ifrån ondo. Till riket är ditt och makten och härligheten. Brödet som vi bryter
är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi fasta många, en enda kropp, till alla får vi del av ett och samma bröd. Jesu Kristi frid vara med er. Let's share a sign of peace together, but keeping in mind social distancing, so waving and greeting each other from across the room. Vi sjunger tillsammans Agnus Dei, O Guds Lam. Och vilket nummer är detta, Therese? 6995. Time, but Therese will have some music for us as we commune together and pray. When you come up, you'll find that there are two flaps on here. The first one is clear and a little harder to get, but if you can get it and open that up, there will be a wafer in there for you. And then the second flap is purple. When you open that, there is red grape juice. So we'll invite you to come forward either as individuals or as a whole household. And I will be up here to pray and to commune with you. This is God's table, where we receive Christ and all are welcome. So varsågod och kom fram när du är redo. Thank you.
Låt oss be. Vi tackar dig, Jesus, för att du mötte oss i nattvardens bröd och vin. Du gick korsets väg för vår skull. Du delar lidandet, nöden och utsattheten. Hjälp oss att följa dig och bli allt mer lika dig. Amen. Så vi har några medelander. Vi träffar direkt efter högmassan för konfirmation. Så tog 5-10 minuter för lite fika och vi träffar när här klockan 5 eller 10 efter 12. Och föräldrarna, du kan ta fika också och träffa oss klockan 1 och lite efter för en konversation om konversationshögmassa. Enda maj. Så Hasse ska vara med oss och vi ska träffa Joakim på Zoom också. Så det finns lite mat och kaffe uppe för oss efter högmässa. Och några there any other announcements? Vi kommer ha nästa gudstjänst 9 maj. Om inte någonting innan. Och vi kommer också ha fortsätta med helgmålsbön varje lördag som ni kan se på online och andra saker som ni kan se på hemsidan. Så, och om ni inte får nyhetsbrevet så hör av er till mig så kanske ni kan få det så ni får mer information om vad som händer i kyrkan. Tack! Så vi sjunger tillsammans av ledningssalm 517 och vi sjunger bara 3 verser, so only the first 3 verses. Så världen som nu föds på mig. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er frid i Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Och nu vi hör en solosång av Therese. Det här blir en sång på engelska idag. Tyckte att det letade efter en sång på svenska som kunde passa in. Men jag tycker den här
säger så mycket om stämningen och den tid på året som vi befinner oss i. Det är vår och påsk och Jesu uppståndelse. So what a wonderful world. Alla blir så vi kan ta det.